Det pågår en diskussion mellan, är den för, om man säger, mot lite idrott, det är en fördel om du satsar väldigt tidigt för att du ska välja din idrott och liksom bli duktig, eller ska man prova många idrotter och så småningom välja sig. Så det är liksom den diskussionen jag egentligen utgått från idag. Och väldigt mycket forskning och erfarenhet visar att det går faktiskt att kombinera. Alltså att hålla på med många idrotter ger dels för de som sen väljer att inte hålla på med lite idrott en möjlighet att faktiskt skapa ett livslångt intresse och skapa sig en rörelserepertoar som gör att de kan hålla på med idrott. De har provat lite olika saker. Men också en god grund för de som faktiskt, den lilla gruppen som faktiskt väljer att småningom med lite idrott. För de är så otroligt få. Och vi fokuserar på, när vi pratar om dem så pratar vi om 1% av alla de som håller på med idrott. Så få är det. Så att liksom att idrotten skulle utgå för att eventuellt hitta någon av dem, det är totalt bortkastad tid och kontraproduktivt, eller vad man ska kalla. Så att det går absolut att kombinera, och det är ett av huvudbudskapen här.